Redan i mitten på 1800-talet tog bättre bemedlade stadsbor sin tillflykt bortom stadens brus och måsten. Innan den här filmen är över kommer ni att ta del av för- och nackdelar. Och vi kommer att möta ett par av vår tid som valt att bosätta sig permanent i sitt sommarnöje. Men först det här. Här står jag nyss i landstigen på min egna brygga. Och det gungar betänkligt må ni tro. Det här är familjens sommarnöje vi har haft i familjens ägo i generationer. Hej Petra! Jaha, hej! Välkommen hem till oss. Ja, tack. Ja, men vad du sa, har du också ett ställe här eller? Ja, men nu ska vi köra lite. Okej, ja, välkommen i alla fall. Det lilla pepparkakshuset med stor snickarglädje rymmer nu det äkta paret Kalle Degerfors och Thomas Bergstedt och vovarna Baltasar, Garbo och Doris. Lilla Gustavshäll på Hasseludden söder om Stockholm har fungerat som sommarbostad sedan 1865. Hur lägger man vantarna på ett sånt här ställe? Ja, man hittar det på nätet. Bara så? Ja, man tittar varje dag. Ja, du är ju lite skadad med det där, så att, jag är inte riktigt lika så här, taggad på att söka efter boenden hela tiden. Men det, du gillar ju det där. Men då såg det inte riktigt ut som det gjorde, nej, som det gör nu? Vi har grävt upp trädgården, renoverat huset. Ja, vi har väl gjort allt i stort sett. Ja. Det var ju bara ett skal kvar, för vi var ju tvungna att göra det vinterbonat eftersom att det aldrig hade varit där, utan det var ju ett sommarhus från 1865 när det byggdes. Så att vi var tvungna att göra det någorlunda tätt och nordanvinden ligger på härifrån fjärden, så att ja, det var nödvändigt ont liksom. I och med att vi dessutom har bott i det nästan hela tiden ja. Ja, så var det mest ont. Och det fanns ju inget badrum inne i huset, utan det var nere i källaren, och vi flyttade hit i december. Så att det var på med morgonrocken, ner för trappen och in i badrummet. Du biter ihop läpparna lite när du säger det här. Du är ändå dalmas, du borde klara det. Ja, det var inget kul. Nej. Kalle och Thomas är bägge fastighetsmäklare och jobbar också som steward och purser. Thomas från Malung och Kalle från Lindesberg. Efter många år i Stockholms innerstad tröttnade de på storstadspulsen och sökte sig till lugnet på landet. Det var ju ingen självklarhet att bosätta sig i ett fritidshus, men jag hade ju kollat efter hus i ganska många år och utanför stan och med bra kommunikationer, för vi vill ju inte avkall på vårt sociala liv och vi jobbar inne i stan och så man, det ska vara lätt fortfarande. Men vi ville ändå utifrån stan och få lite lugn och ro. Det handlar nog mer om huset i sig och läget. Vad är det bästa med att bo här ute då? Det är ju att det är mitt i naturen och ändå i Stockholm. Vår lilla sjötomt, den är pytteliten, men det är en liten sjötomt och en liten brygga. Och lugnt och skönt. Och sen har vi båtkommunikation. Båten stannar 50 meter från huset, in till stan. Och det är ändå ganska billigt att ta en taxi hemma för båten har slutat gå. Så det funkar. Vi kan leva ett normalt liv fortfarande, men ändå bor vi i en lugn och skön idyll. Nu är det dags för lite tidsenligt byggquiz. Okay. Jag kommer säga några fina ord här. Har ni vattkupa? Yes. Järnmönja? Japp. Lindrev? Ja. Och dansare, ballerina? Japp. Yes. Grattis, alla rätt. Bingo! Ni har rivit ut allt där inne. Det låter som att det är både besvärligt och kanske kostar lite så. Ja, allt det där på insidan, det syns ju inte. Det är sådana här tråkiga pengar. Isolering och allt det där. Det är ingenting. Det spelar ingen roll hur mycket pengar du lägger, det är ingen som ser det.
Men det känns när det blåser och är kallt sen att du gjorde det. Och det känns i plånboken också när du gör det. Så vad har varit värst att lägga pengar på? Grunden, som sagt, alltså all isolering och... Elen är jättedyr också, i och med att det var gammal el. Var tvungen att byta all el i hela huset. Kostar mycket pengar som man inte tänker på kanske alla gånger. VVS:en, det fanns ju inget badrum där uppe i huset eller på övervåningen, så det var också... Det är mycket saker som blir stora summor väldigt snabbt. Mm. Och som man bör göra innan, kanske framförallt ett sommarhus där ingen har bott. Göra det grundligt från början och sen ta tag i det här lullullet på, som är fint att titta på. Var det så att ni började ångra er någon gång här? Nej. Nej, inte ångra. Det har väl känts lite Mount Everest emellanåt sådär. Och sen också alla beslut som ska tas. Ska man ha mycket isolering för att det ska bli varmt, eller ska man bevara så mycket som möjligt av miljön och kanske inte riktigt få det lika... Vi har ju kanske valt en mer miljön än att få det så energieffektivt som möjligt. Om ni ska vara riktigt ärliga, har ni fuskat någonstans? Det kan inte vara tidsenligt överallt. Det finns lite guldfiber på något ställe. Ja. Och sen så tror jag vi har någon liten skumfog också någonstans på något ställe. Jag har använt linoljefärg på utsidan. Invändigt har vi ju inte haft linoljefärg, men vi har haft... Naturlig färg. Inga plastfärger. Inga plastfärger i alla fall. Ja, men det är som med mat. Skräpmat är ju billigt och fin mat är ju dyrt. Och det är samma sak när det gäller byggvaror. Att så fort det ska vara kvalitet så blir det ju jättedyrt. Och ska du köpa det här på de stora byggvaruhusen så kan du komma billigare undan. Men då är det inte heller tidsenligt. Så att, men det är en avvägning där. Ja. Vem är gasa och vem är bromsa då? Gasa, bromsa. Jag sätter och gärna, du säger jag inte sätter, emot, nej. Jag sätter gärna igång. Du startar gärna igång projekt och sen går du snabbt vidare till nästa projekt och så får jag ta hand om spillerna. Ja, lite. Det är bra att vi kompletterar varandra. Likt att slå två flugor i en smäll har Kalle och Thomas valt att flytta in i ett fritidshus. I Stockholm omvandlas mellan 700 och 1200 sommarstugor årligen till permanentboenden. Men det som känns enkelt och idylliskt en ljummen sommardag kan på vintern bli något helt annat. Hörrni, det har ju såklart inte gått som på räls allt. Det gör det alltid. Säg något som inte har blivit som ni hade tänkt er då. Ja, var ska vi börja? Ja. Där. Nej, men egentligen i hela huset. Vi började riva ut golvet på övervåningen för att vi skulle lägga i lite mer isolering. Och då upptäckte vi att balkarna var uppätna av någonting, något djur. Så att då var vi tvungna att riva ut hela bjälklaget och sätta in ett nytt bjälklag. Så att det... Det var första surprisen, ja. Den stora. Andra då? Andra var väl, det var många på vägen, men den stora var väl kanske nu i februari här när det var minus 15 grader och blåste. Så insåg vi att det här fina trägolvet som vi hade sparat här i vardagsrummet behövde isoleras. Så och då hade ni målat och satt det? Allting var klart. Och nej. Ja. Och möbler stod där och inflyttat och allt. Då var det bara att bryta upp hela golvet, bort med gammal torv och spån och allt möjligt. Och i med isolering. Att ge sig på att fixa till ett sånt här ställe är sannoliken inte för vem som helst. Och Kalle och Thomas är heller inga duvungar då det kommer till renovering. Det är Mariatorget, Bältgatan, Gamla stan, Parkgatan, Hornsgatan. Och sen är det två lägenheter nere i Palma också. Två lägenheter i Palma. Din pappas hus har hjälpt vi till med. Ja, fast det var inte vi som hade. Vi var inte ansvariga, men vi hade hand om det kreativa. Mm. Hörru du, det är lite lökar här. Ja, det blev nästan 6000 tror jag vi planterade. Det var inte med i kalkylen riktigt. Det var en sån liten spontan grej.
Okay. Som man får ta utanför kalkylen. Oh. Nu är det här mycket blommor då. Där uppe har ni lite grönsaker. Vad har tanken varit att vara lite självförsörjande? Inte självförsörjande, men lite sådär flytta från stan, gröna vågen, känsla vill man ju ha kanske. Ja. Och så vill jag samtidigt också få en lite gammaldags trädgård. Så att man får det här, inte nya, fina, perfekta trädgården, utan lite rörigt, lite grönsaker, lite blommor, lite allt möjligt sådär. Vem är det som bestämmer över trädgården då? Bestämmer? Jag, det gör nog jag. Du bestämmer det, det mesta. Men sen brukar det bli Kalle som får göra det. Det var lite olyckligt för att jag beställde de här 6000 lökarna och sen så åkte jag bort. Så Kalle och trädgårdsmästaren fick plantera dem själva. Yes! Oj. Vad är det här då? Mitt hönshusprojekt. Jaha. Det stannade av. Gjorde det. Jaha, vad hände? Vi fick lite mycket andra saker att göra och sen så satte sig någon på tvären. Jaha. Mm. Hönshus. Ja, men du vet, Thomas tror ju, han har ju någon sån här romantisk dröm om att han ska ha höns och sånt där. Och jag bara känner att jag är lite mer realistisk. Jag inser att vi har lagt ner pengar och tid på den här trädgården. De kommer äta och sprätta sönder trädgården. Så att, nej, det kommer aldrig hända. Det blir inget alltså? Nej, men jag låter honom tro att det ska, kanske fortfarande är öppet. Har du gett upp hoppet med rommet? Nej, inte riktigt. Han vet inte om det än, men planen finns fortfarande. Bra! Ja, grabbar, nu sitter vi här. Är ni helt säkra på att ni har renoverat klart och att ni inte kommer flytta igen? Har ni flyttat klart nu? Ja, det har vi. Jag pallar inte mer, jag är för gammal för den där skiten. Nu. Nej, men det är så fint här. Ja, det är ett bra ställe att landa på då. Ja, verkligen. Har ni, ni har inte funderat på om ni ska åka utomlands och hyra ut det här kanske till någon barnfamilj eller? Men det är klart att man skulle kunna tänka sig att göra något wild and crazy och hyra ut. Men då ska det vara till några som tar hand om det också. Just det. Mm. Någon som vill vattna på sommaren. Ja, precis. Ja, just det. Ja, då egentligen så återstår det bara en sak. Jag tyckte ni var jätteduktiga på ert quiz. Ni checkade i alla boxar, så det enda som saknas här är en liten trädgårdstomte. Varsågod. Oh, tjusig. Skål på er. Skål. Och tack. Tack själv.